gömma mig, jag tänkte gömma mig, jag tänkte gömma mig. Det här är bra. Det var att skjuta på. Jag ska inte gå på igen. Ja, det är sån där. Shit, that's gonna bring a ton of Teskas up here to see what went down. The dogfights are super noisy. Just lock anybody out if you can. You should be okay. Vi ska ner till ett litet ställe här. Och sen så wait. Men du ditt jävla fan. Nej men nu jävlar kör vi. Det är så här man gör. Man ska trycka in en sån där jävla fan. Det där gör det ont. Jag vill inte pressa näsan på det där sättet. Det kommer jag inte göra med det alltså ändå. Och de som vill ta bort lite fett på sig, de gör så här. De hänger upp dem upp och ner och så skär de med en stor jävla fet kniv och så skär de ut allt innehåll och så. Alltså är det smal. Sen är du små. Vänta, va? Kan jag göra något med den här? Vänta. Ja, och sen står de på dig. De gör sådär. Andra glas går ju sönder. Jag gör sådär. Jävligt konstigt. Då drar vi ner hissen då. Precis. Spänna på den. Så ska man stå med sig. Ja, bra vandrar. Ja, det här var ju en lyxig hiss. Okej, vi ska inte vara snoppig. Men alltså den här trägrejen, det är inte som gör så mycket. Men det är ganska bra ändå. Och sen ska hon bada tillsammans, jag förstår. Nej, jag vet inte. Man tar inte en godis över lite. Det är väl hundfart, inte jag. Let's do this. Hold on, bro. Det här kommer bli det. Hundar. Vad är det här för?
där kan du ju inte. Squad, we have reports of a suspected terrorist near your location. Sending visual now. So you've got your... Vad fan är det? Vart har vi? Bra, döda två andra så dödar dig själv. Duktigt där. Suspect is implicated in the murder of an SFPD officer. Proceed with extreme caution. Kolla på ett sms-skjort igen.
Nej, fick du inte ha din mobil heller. Mobilen är också ondsing, den är röd. Fan, vad är det för skit alltså. My god. Nej, jag tog aldrig nyckeln. Vart är nyckeln? Fan, gubben. Det är nyckeln, fan, gubben. Ja, jag fick lite åt huvudet upp till fan. Nej, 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 jag ska inte döda dig. Åh, jag måste döda dig. Det kanske blir bättre så du slipper att lida av dina sår. Jävla forskar. Skulle du dö av polisen eller? Skulle du ha gjort annars skulle du... Fan, jag blir färg alltså. Tråkigt alltså. Så har det slut. Det är ju fan, jag försöker bygga, det går inte, jag försöker få. Headshot, nej, det dör du inte av för att gubb fucking. Ja, men vad fan, måste jag börja om nu? Vad siktar du på mig här? Ska jag stöta dig? Jag kan vänta på att den här ska gå fram så jag kan ta min snyckel. Kan jag hålla på med det här? Jag står och kollar bak, för nu ska jag kolla fram om jag ska titta på fighten. All units 1029, we have information on a known criminal. Relaying the CTOS coordinates now. Oh. Jag väntar tid här. Vänta på den där jäveln ska gå fram en jävla meter. Kan du gå fram en jävla meter eller? Finns det någon som har en fucking kamera på huvudet?
här som kommer in hit, så att så blir det ovänt. Så vi vänta. Det här borde ju räcka för att de ska höra mig. 911, please state the nature of your emergency. CPOS verified your location. Police are on the way. Ja, den andra jättegubbar ska komma. Ser du? Det går att sikta direkt där, men jag drog upp skiten. Det är så man gör. Jävla noobs. Ja, det är du som har lyckats. Ja, dog några av er. Här, ni kan få en el av mig. Fan, vad händer där nere för? Ingen måste. No, you know what? Fuck that! Nobody's gonna shoot at us and run! Find that puto! Hundisar! Jag ska släppa er fria. Jag skulle ha gjort det när det fanns en fin där. Men det gjorde jag inte. Kommer ni anfalla varandra om jag öppnar för båda? Öppna för båda. Hoppas att ni inte har förlorat. Det finns jag inte. Det ska jag göra då. Det var inte snabbt. Jaha, då måste vi göra så här då. Sorry, Bobbysar, men... det ska vara så. Ja. Ni också. Tjena, marsmannen! Hur mår du? Gör det ont eller? Ja, jag förstår. Jag dödar dig också. For Horatio, bitch. Fucking noob. Well done, Marcus. Better get out of there as quickly as you can, Marcus. Hello? Get more. Boom goes the dynamite. Not one, no. Vi gör så här. Något Lego. Dem, döda mig inte. Döda mig inte. Nej, nej, nej. Aj. Vad är dum i huvudet? Skulle göra illa med det. Du får döda dig. Nå. Den här mat som räcker överallt. Och ja, jag ser på mig. Get out of there. We're monitoring the Tezcas. You're in trouble. The whole gang is converging on you. The place will be swarming with Tezcas.
Jag ska bara slå på sån här gubben. Find that fucking puto and put a clip in his ass. Nej, nej, ingen med läck, ingen med läck, ingen med läck. Go find him. Gick det så jävla bra nu? Det gick inte så jävla bra på honom. Men vad gick som hände? Jag kan inte styra min gubbe. Ja. Jag tror på honom att han skulle gömma sig, men det gjorde han inte. Nej, inte mer gubbar! Nej, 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 kastade jag precis ut den där. Ja, men trekant, ta upp vapnet. Ja, hoppa in i bilen då. Kasta på mig ditt vapen. Okej, vi fixar ett nytt vapen sen. Monster truck. Tjena, mors, hur mår du? Vi ska beställa in. Vi ska beställa en jätte. En jätte. Jag beställde honom för att vi skulle slå på bilarna. Här nere är vi. Ja, där du fick folk. Nu ska vi köra på den. Vi tänkte inte, oj, jag slog pansarvagn. Pansarbil. Du, man kanske ska akta sig. Nej, kör rätt på såklart. Rätt på. De här människorna är inte så smarta. Ni bilar till tom. Massvis av tom. Och ni väljer att... Vad gör det där? Åh, de är så jävla ägda. Åh, min jävla bomb. Parkerar över dem och sänker de här bombis. Står här och bara
Vem kan get out there and find that motherfucker. Ja. Vem var den motherfuckern då? Vad fan? Vad gör den där jäveln? Okej, nu fick inte jag köra va, men jag hoppas fan att jag har gjort roaming. Get there quick enough, brother. Shit, man. Tesco's gonna come after any one of us, dude. Me, you, Josh, anybody. They went after Horatio. And he refused to give us up. Byter de aldrig kläder? Min gubbe byter ju kläder, men de andra sparar sina kläder på. Men på sig dem. Året runt. Ugh. Duscha. De har säkert en dusch någonstans, men inte här. För det här är enda stället de hänger på hela tiden var de också här. Sover alltid, det är ganska läskigt. Creepy motherfuckers. Jag ska sitta där nu då. Är det här min plats nu? Ja, nu. Vad är det här? Ja, ja. Nu vet jag vart det är. Ni ser den här pinnen som går ut där. Det är ju här. Så jag förstår nu vart det är. Vart är det? The original DedSec has coordinated operations, everybody mostly working towards the same goal. Rumors say that the leaderless group actually has somebody upstairs calling the shots. The Council of Daves. I can't say if it's true. Oh. Oh, hey, oh. Not the limit for Galileo. The space company's rocket boom continues in San Francisco as another batch of rockets is set to launch today. These rockets contain satellites, although the space exploration firm has declined to disclose the purpose of these satellites, claiming it would be a breach of national security. Men get your video. Om ni inte gör det då, gick in på Fortnite. Ja. Ja, men glöm inte att likea, prenumerera och skriva någonting gött, så ses vi nästa gång. Hej då!